Hej, hej. Håller på att fixa lite här. Sådär kanske. Det är ju folk här för fan. Hallå eller? Den här kanske man kan få fixa sådär. Så blir det lite trevligare. Men ja. Det börjar hända saker. Jag kommer inte att restreama NASA Space Flight eller Lab Parker. För jag har förstått att de inte uppskattar det. Istället kommer jag sitta och vänta här på SpaceX egna hemsida tills de själva går live. Och fram tills dess så kan jag rekommendera den som vill se direktvyer från uppskjutningsrampen att gå in på YouTube och kolla på någon av Lab Padre eller NASA Space Flights streamar. Det finns också Everyday Astronaut. Det är de tre som jag vet streamade och är bra. Men det kan vara så pass lite tid kvar till uppskjutningen att vi får se en stream komma upp på SpaceX inom ett par minuter. Och i så fall så kommer jag sitta och kolla på den, vet ni. Så det återstår att se. Det kan vara flygning om så lite som 15 minuter. Men det kan också kanske vara, ja det kan ju vara flera dagar kvar egentligen ska man säga, men i detta fönstret, det kan fortfarande vara någon timma eller så kvar. Men förmodligen är det ganska snart. Men jag ska nog ändra statusen, för att det sker så långt in som om en timma är ganska otroligt. En halvtimme kan jag skriva. Då blev den för stor. Shit, pommes frites. Ja, det här med att vara en streamer alltså.
Sådär. Fan, vad tagg alltså. Men ja, här är det tyst, men det gör inte så mycket. Det kommer nog vara tillräckligt med ståhej framöver och popcorn är gott. Så till skillnad från tidigare, och jävlar vad högt det kanske lät. Det där kanske är bättre. Till skillnad från tidigare gånger som den här har försökt flyga, så har myndigheterna gått med på att den ska flyga den här gången. Så alltså värdet är dunderbra och alla tillstånd och så som krävs är avklarade och så. Så nu är det helt och hållet upp till SpaceX om de vill flyga den här idag eller inte. Och de håller på att tanka den. Så uppenbarligen vill de flyga den. Vi får se hur det går. Men det finns inga utomstående hinder kvar längre. Vilket är rätt nice. Så det är ganska hög sannolikhet att vi får se den här flyga då. Dock, så ska det sägas att... alltså... det är inte klart att den här kommer komma längre eller ens lika långt som SN8 gjorde. Eftersom SN8 flög så pass bra som den gjorde, så fick man ju heller inte upptäcka vad som kan gå fel under tiden som den flög. Nu vet man bara vad som kan gå fel när den landar, för det var då saker gick fel. Men allting som SN8 gjorde bra, det är ju inte helt uppenbart att SN9 kommer få det bra, även om de försöker göra allting på samma sätt som de gjorde med SN8. Det kan ju vara någonting som man har missat, men som SN8 bara... av ren tur lyckades undvika. Jag vet inte. Det är nog mer troligt att SN9 kommer så långt som SN8 gjorde. Än det var att SN8 skulle komma så långt som den gjorde. Innan den gjorde det. För när den väl hade gjort det så var det ju förstås. Självklart att den gjorde det. Innan den gjorde det så var det ju ganska låg chans att den skulle göra det. Herregud. Ja. Det är minst sagt ett spännande test idag. Och skulle den komma lika långt som SN8 gör, då är det spännande. För SN9 ska ju ha åtgärdat vad SN8 missade med där. SN8 kraschade på grund av att trycket i
bränsletankarna för landningsbränslet var för lågt. Och SN9 har nu heliumpatroner som den kan fylla ut tankarna med. Så medan det brinner bränsle liksom, så att tankarna töms, så kommer trycket hållas ungefär detsamma genom att de hela tiden fyller på med helium istället. Och då är frågan, är det tillräckligt? Och är det det som är lösningen på vad SN8 inte kunde lyckas med? Så, kommer den lika långt som SN8, då blir det väldigt spännande mot slutet. Och om den här landar lite långsammare än vad SN8 gjorde, ja, då är det ett jävla kliv för mänskligheten alltså. Herregud. Så, ja, hype it up alltså. Hype it up. Ja, chatten verkar ju funka. Så det är alltid något. Falcon 9 vill vi inte kolla på. Men ja. Det närmar sig. Har SpaceX själva tweetat någonting på senaste? Det är också en intressant fråga att kanske kolla upp. Eller då Elon räknas ju också som official. Men det verkar inte så. Nej. Men grundaren av NASA Space Flight tweetar däremot: Starship SN9 is currently holding in the countdown. There's eyes on a sheriff looking for someone in the restricted area. Och så som jag tolkar det då på svenska är att det kanske är en tjomme i det avspärrade området. Och det är förstås inte nice om det är det. För ja. Av självklara anledningar. Och i så fall kanske vi måste vänta på att den tankar upp igen och de måste tömma den. Men det ser inte ut som att de tömmer den riktigt ännu. Eller gör de det? Jag vet inte.
Men det, jag tror inte att de håller på att tömma bränsletankarna ännu. Okej, och för en minut sen sa de att tjommen som var i det avspärrade området har tagits hand om. Så då borde vi kunna se den här fortsätta någorlunda snart i alla fall. Och jag vet inte om alla vet det, men SN10 står på uppskjutningsrampen nu också. Och det ser så jävla coolt ut. Jag ska se, kan man typ få upp en bild? Om man bara söker så här, kan man få upp någon bild då? Okej, vi kör på den gamla heliga Twitter. RGV är en jävla legend. Ja, här har vi ju en fin bild av honom på de två raketerna. Ser så jävla coolt ut när de står där tillsammans alltså. Dock, just nu så har SN9 fällt ut sina vingar. Just så här ser det inte ut just nu. Ja, de står där på varsin... Alltså att kalla det uppskjutningsramp är kanske lite ambitiöst. Någon typ av ställning är det i alla fall. Ja, jag vet inte riktigt. Det känns fel att kalla det uppskjutningsramp. Men jag vet inte vad man kan kalla det annars. Uppskjutningsställning, kanske. Här är en fin bild också. Så SN9 är den här och SN10 är den här. Ni ser på SN10, det är lite större svarta områden. SN9 har ett litet svart område medan SN10 har ett stort svart område och sen två. Jag tror inte att det där är samma. Det kanske är en till. I så fall tre stycken små områden. Det är värmesköldar. Och det behövs ju kanske inte när man bara faller från en mils höjd. SN8 tror jag inte hade någon värmesköld. Men de sätter ändå på det här för att testa. Så småningom när de här ska upp i omloppsbana så kommer hela undersidan. Eller, ja, det blir ju undersidan när den faller va. Men den har, eftersom den har två stycken lägen, när den skjuts upp så är ju undersidan där raketmotorerna sitter. Och när den kommer tillbaka in och faller så är undersidan magen, om man säger så. Magen kommer vara fylld helt och hållet av värmesköldar framöver. Så de provar med lite större och större för att se hur det funkar. Men jag vet inte riktigt vad de kan hämta av det. Det är inte direkt som att de kommer brinna och man ser om de verkligen håller, utan det kan man ju inte testa förrän sen när saker funkar. När den är i omloppsbana liksom, eller i alla fall nära omloppsbana. Men ja, där har ni lite kuriosa om det.
Ja. Vi får se om de tar upp det här nu så småningom då. Fortsätter med förberedelserna. Oj, plötsligt var det väldigt många fler inne. Jävlar. Vi lägger den där istället. Så det blir ju lite svårare att avgöra exakta tider nu med tanke på att de har tvungna att pausa uppskjutningen lite grann. Men jag skulle fortfarande tro att vi är bra inom en halvtimme i alla fall. Själv har jag inte sett någonting om att de skulle ha tömt bränslet, så det borde egentligen bara vara att återuppta processen och man behöver nog inte starta upp om från början. Jag hoppas det i alla fall. För annars kan det plötsligt vara 40 minuter kvar. Men det borde vara 10 till 20, kanske. I don't know. Men att SpaceX inte har öppnat en stream ännu, det, ja. Inte för att jag hade sagt någonting, för SN8 öppnade de ju streamen bara ett par minuter innan. Men ja. Sen då med tanke på att det står två stycken Starships på uppskjutningsplattformarna så får man ju hoppas att skulle någonting gå snett för SN9 på liknande sätt som det gjorde för SN8 att inte den andra tar skada av det. Men ja, den är ju inte, alltså på bilden vi har här står SN9, SN10 står för tillfället på, inte den här. Men en som är... Det kan vara den här faktiskt, men jag tror att SN7.2 står på den här plattformen och att SN10 står på en plattform som är längre ner hitåt. Oavsett vad. De här tankarna som står här var ju där även SN8 flög. Och de verkar inte ta någon skada av det. Eller i alla fall ingen allvarlig skada. Och man kan ju hoppas att SN10 är ungefär lika skyddad. Men ja, det är bara 4 mm tunt stål i väggarna på de här. Man tänker ju att det ska vara liksom riktigt tjocka jävla, eller i alla fall liksom, i alla fall 1 cm av stål som går runt de här, men det är faktiskt bara 4 mm och för SN15 och SN15 och framöver så kommer det vara 3 mm. Och även SN7.2 har 3 mm stål. Så de är rätt tunna. Och ja, därmed inte behöver väga så mycket som de skulle ha gjort annars. Vilket är rätt coolt. Men ja, för folk som har kommit in nu på senaste, jag tog upp detta i början av streamen, men jag kommer bara att visa SpaceX egna stream. Om ni vill kolla på hur det ser ut på uppskjutningsrampen just nu, så kan ni ta fram NASA Space Flights eller Lapadres eller Everyday Astronauts stream. Antingen ersätta min med den eller öppna den vid sidan av. Jag har uppe Lapadres stream på ena skärmen här.
För det har kommit till min kännedom att ingen av de tre är särskilt förtjust i att folk återstreamar deras stream. Så därmed så undviker jag det framöver och bara håller mig till SpaceX Stream. SpaceX är positiva till att folk använder deras stream. Men då, det är ju också förstås så att SpaceX huvudinkomst är inte från streamsen. Jag tror inte SpaceX ens har någon reklam på sina streams. Det är liksom bara för skojs skull. Och medans Lab Padre, NASA Space Flight och Everyday Astronaut. Streamsen är ju deras huvudinkomst, va? Så man förstår att de inte vill att folk bara tar det. Så ja, vill ni kolla på någon av dem så får ni göra det manuellt helt enkelt. Jag kommer inte pirata något här. Jag har försökt ta kontakt med Lab Padre och kolla om man kan köpa deras köpa rättigheter till att streama. Jag vet inte, de har inte svarat så jag vet inte vad det kostar och så. Men det är också ett alternativ. Beroende på vad priset är. Men hej. För SN9 då. Och SpaceX. Ja, fortfarande inte så mycket intressant på SpaceX hemsida. Men det borde komma snart faktiskt. Jag tror att det faktiskt borde komma snart. Det verkar som att de tömmer tanken. Det var ju tråkigt. Där slutade de. Så det kanske ändå inte är en full tömning, utan bara någon typ av lätta på trycket. Inte säker på vad det där var, men det var. Det ryckte i alla fall. Så ja, där ser man.
Ja. Försöker kolla vad de goda herrarna på Twitter säger. Och då meddelade även NASA Spaceflight för 38 sekunder sedan att det där inte verkar ha varit en tömning utan bara allt enligt plan helt enkelt. Suveränt. Suveränt. Och ja, då ska jag ändra från en halvtimme till 10 minuter, för just nu verkar det som att vi är väldigt nära en uppskjutning. Dunder. Fortfarande ingen stream från SpaceX, men hej. Vad var klockan när SpaceX gick live sist? Jag tror att det var typ 3 minuter i uppskjutningen och sånt där. Så det är ganska icke förvånande att de inte är live riktigt ännu. Ja, fan det är mycket spännande alltså. Alltså det är så jävla mäktigt att få leva när man ser liksom två stycken Starships bredvid varandra. Alltså jag mår så jävla bra av att bara sitta och kolla på två stycken Starships. Som förvisso snart kanske blir en, men det är precis sånt vi vill se. Alltså fan vad jag är så glad att få uppleva min egen rymdkapplöpning efter att ha missat den som var under 50-60-talet. 56-talet tänkte jag säga, men det är något annat. Ja. Hur ser roligt ut på Twitter nu? Det är sånt man får sitta och kolla hela tiden. Verkar vara lite tyst för tillfället faktiskt. Senaste uppdateringen var för 5 minuter sedan och det var det om att det med gasmolnet från SN9. Så. Ja.
Inget ord från varken SpaceX eller Elon Musk ännu. Ja, nog fan ryker det som fan än så länge i alla fall. Ännu. Men ja. Eller än så länge kanske också funkar. Vet du vad? Skitsamma. Åh, nu. Nu är det några gasmoln på i den lägre regionen av farkosten, vilket betyder att jag ska ändra raketen, inte bara tankar utan motorer förbereds eller kyls, men jag vet inte om det. Vi kör en sån då. Ska ske inom 10 min på det står då helt enkelt. Men fortfarande ingen stream från SpaceX. Men jag antar att det kommer det, för vi är inne på SpaceX officiella hemsida och man kan klicka på Watch. Så det känns ju som att det känns som att det borde finnas en stream. Men för säkerhets skull, det kan vara så att SpaceX väljer att inte streama testet, så se till att ha NASA Space Flight eller Lab Padre eller Everyday Astronaut öppna i en annan tab. För det kan hända att jag inte har möjlighet att ge scener från Texas idag. Kan inte den där Texrusan lösa WordRap åt dig? Borde kunna. Borde kunna. Men ja. Jag vet inte. Sånt ska man kolla upp innan man börjar streama. Men ja. Aktivera kantutjämning, det är inte samma sak verkar det som, för det har jag. Textomvandling. Nej, men det är bara vad Charlie menar. Herregud. Nej. Vi får se. Men nu är det ju fan snart dags här, SpaceX. Nu får ni skärpa er. Om det inte är så att SpaceX har gett sig fan på att inte flyga idag och bara inte har sagt det. Och att detta bara är ett wet dress rehearsal eller ett statiskt test.
Jag är så förvirrad nu, va? Borde vara inom 5 minuter från liftoff just nu. Vilken stream är bäst för själva flygningen? Jag tror att NASA Space Flight har kanske bäst. Däremot vet jag att Everyday Astronaut har ett väldigt duktigt team bakom sig. Men då får man också vara med på att han står i sidan av videon och han har lite facecam och sånt här. Det undviker NASA Space Flight för att ge så mycket real estate som möjligt till själva kamerorna. Båda har trackade kameror. Eller kameror på robotar som kan tracka uppåt. Jag vet inte hur det är med Leopard Race ska jag säga. Så för säkerhets skull, använd NASA Space Flight eller Everyday Astronaut. Jag själv hade nog kollat på Everyday Astronaut, men jag tror att NASA Space Flight är lite professionellare faktiskt. Ja, otydligt svar, men båda de borde funka. Så ja. Och SpaceX är live. SpaceX är live. De visar inte det här, men jag har en länk här. Så. Vi är live, gubbar. Fan, vad episkt. Då kan vi stänga ner den. Och hype upp det här rejält. 10 minus 4 minuter prick. Oj, oj, oj. Starship serial number 9 on the right. We are counting down for today's 10 kilometer test flight. We've just passed the T minus 4 minute mark. We are currently loading liquid methane and liquid oxygen propellants onto Starship. Today's flight will be similar to our previous flight last December. Taggar och herregud. Alltså jag tycker det är så fint när de står där. Vi har just nu 4 stycken Starships på i bild. Okej, nu har vi bara 2. Men vi har SN9 och SN10. Men också SN7.2 som är den lilla som står bredvid. Och Starhopper som är den lilla som står en bit ifrån på egna ben. Starhopper var den första prototypen som någonsin byggdes och flög
Först ett hopp på 20 meter och sen ett hopp på 150 meter. Och ja, det är lite fint att den står kvar där och får se sina småsyskon flyga. Ja, nu ser vi. Så SN9 är den som ryker som fan. SN7.2 är den lilla som är här nere för. SN10 och Starhopper står där bakom en bränsletank. Så, det är ett fint familjefoto. Om man säger så. T-minus 2 minutes, continuing to count down on the flight of Starship Serial number 9. That's the vehicle on the right of your screen, currently venting. On the left is Starship Serial number 10, which is also being checked out for a similar flight later this month. Later this month, alltså? Oj, oj, oj. Later this month? Aha, okej, okay, just det är just en ny månad. Jag tänkte, vänta, är det fortfarande januari? Ska de flyga om bara de veckor? Men ja, okej. Okay. Men februari är en kort månad. Är det inte lite risky business att ha båda SN10 så nära uppskjutningen? Jo, jag har också funderat lite på det. SN10 står ju inte så mycket närmare landningsplattformen än vad bränslefarmen gör. Förvisso. Så man tänker... Om det kan flyga skit på SN10 så kan det också flyga skit på Starship Serial number 9. Propellant loading is complete. Next event is retract of the quick disconnect from the flight. Ja. Jag antar att vi kan ta fler frågor efter flygningen nu. Det börjar ticka ner. Och ja, tack för follow. Men ja, du. Nu jävlar. T minus en sekund stoppade SN8 på en gång tidigare, minns ni det? Det var tragiskt. Vi får hoppas att det här kommer igenom hela det räknet. Ja. Okej, okej. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4... Jävlar vad det låter. Nej. Shit. Gå och kolla på Space Extreme dig själva. För det här var inte bra. Eller? Är det SpaceX fel? Streamen fortsätter. Min stream fortsätter med SpaceX stream då. Huh? Ja, mitt nät är ju inte... Det var ju lite tråkigt kanske. Jag går in och kollar NASA Space Flight faktiskt. Men i så fall tänker jag göra det på en... en annan... skärm för men ja, jag rekommenderar er att göra detsamma helt enkelt tills vi vet vad som händer med SpaceX Stream, så försöker jag ta upp den
igen. Ja, oh, den är tillbaka. Nej, den är inte tillbaka. Men på NASA Space Flight Stream så flyger fortfarande skiten. Så det är ju alltid någonting. Har jag. Vad händer om man går in på SpaceX hemsida? De har väl bara en bäddad YouTube. Nej, de är inte ens det. Okej. Okay. Men ja, NASA Space Flight visar fortfarande saker som verkar vara bra. You shut down. Oh. T plus 3 minutes 20 seconds. We've shut down engine 2 on time. You saw that on the screen just a... Okay. T plus 4 minutes. Vehicle. Om vi spolar tillbaka 5 sekunder. T plus 4 minutes. Vehicle is at 10 kilometers. It's apogee. It is at apogee. We're continuing to throttle down engine number 1 to hold altitude. Okej, okay, det verkar lite så vidare. On the propellant tank. Ah, ja, den togs hela vägen upp. Nej! Hallå eller? Oxygen dump. We've now transitioned to horizontal and beginning the subsonic test portion of the flight where we check out the aft and the forward flaps to hold the vehicle stability as we descend back to vad fan för sig går. Jag tror inte jag kan sänka så mycket mer. Vi kan låsa den på 360. Någonting har ju hänt. Plus 5.5 minutes. Men... Starship continuing the subsonic descent using the forward and aft flaps to control its attitude as we come back down to the landing pad. Everything continuing to go well in this portion of flight. NASA Space Flight har svarat mig på mail att de inte vill att man restreamar dem. Eller att de förbjuder det. Så jag kommer ha den här bara för er. Eller så att det finns någonting på replayen liksom. Blend intro. Hallå eller? Kan den göra vad SN8 inte kunde göra? 6 minutes 10 seconds into flight, we're down beneath 1.5 kilometers. We're preparing to restart 2 engines, flip the vehicle vertical, then transition to 1 engine for the landing burn. Kom igen. Det där ser inte bra ut. Det där ser inte bra ut. See, let's get cameras up. Can we go tillbaka till HD quality? Calling you anomaly net and opening 3.911 at this time. We will start sweeping for fires. En av motorerna har kommit igång alls alltså. Den försökte lite. As you can see from the scene, we had again another great flight up to the 10 kilometer apogee. We demonstrated the ability to transition the engines to the landing propellant tanks. The subsonic reentry looked very good and stable like we saw again last December, so we've got a lot of good data on flap control. And again, we've just got to work on that landing a little bit
But we'll find out from the team as they go through the data. We were in contact with telemetry all the way down. So all told, another great, and a reminder, this is a test flight, second time we've flown Starship in this configuration. We've got a lot of good data, and the primary objective to demonstrate control of the vehicle in the subsonic reentry look to be very good, and we will take a lot out of that. And with that, we're going to wrap up today's webcast. Thanks for logging on and watching, and we'll be back with another Starship in the near future. Preparing to restart two engines. Ja, jag skulle vilja kolla på det igen. De får igång en helt okej. Den andra kommer inte igång alls alltså. Och ja. Ja. Den kom lika långt som SN8. Inte ett lika snyggt i landningen där. Den tippar över alldeles för mycket. Men de visade i alla fall att vi kan göra om vad SN8 gjorde. Allting det som SN8 kunde verkar de faktiskt kunna. Men ja, de får fortsätta öva på landningsmanövern alltså. Jävlar, det flyger faktiskt saker ända bort. Det där är längre bort än till SN10. Så jag hoppas att SN10 har klarat sig. För i så fall kan vi se en flygning om bara några veckor faktiskt. De sa att det skulle vara inom februari. Så. Ja. Men. Ja, det är någon. Var det någonting som flög av SN10 där? Ser ni det? Det är någonting där. Ja, ja. Sicken show de bjuder på alltså. Det är kul att följa. Wow. Och kul att de kunde komma så långt igen. Alltså. Jag var lite bekymrad över att den skulle komma betydligt kortare än SN8. Och bli lite av ett fiasko liksom. Det här var kul. Frågan är vad det är som gör att den inte kan parera i slutet där. För den vände sig. Jag skulle tro. Att vad som händer här är att den vänder sig. Den får igång två motorer nästan. Så att den kan vända sig med rätt hastighet. Men sen precis efter att den har vänt sig. Så slocknar ena motorn helt och hållet. Och därmed så har den inte tillräckligt med kraft för att vända tillbaka. Det ser ut som att. Alltså det är inte mycket kraft den här motorn ger. Men kan det vara så att det är tillräckligt här i alla fall för att vända den, men sen när den ska vända tillbaka då slocknar motorn helt. Den ser ut att jävlar, det var någonting som så tror ni, jag tror inte att det är motorn slocknar. Jag tror att motorn sprängs. För precis som det börjar brinna som in i helvete och sen flyger någonting bort. Så där sprängs någonting. Och sen har du någonting som flyger bort. Det såg dock ut som att det bara var. Stål. Så det kanske inte var någonting till motorn. Men. Ja.
Det var lite mer av ett spektakel än SN8. SN8 såg ju så jävla kontrollerad ut, och så var det bara att den inte hade tillräckligt med fjutt. Den här kraschar ju på riktigt liksom. Den här hade inte kunnat liksom landa om den bara hade mindre med fart på det sättet som SN8 hade kunnat. Men wow! Ja. Ja, som Sweden säger, det är något som kommer fallandes ovanifrån som prickar SNT. Och säger du det? Det kanske... Eller menar du här borta? När de hade zoomat in. Ja, du har någonting. Är det den som landar på SN10? Ja. Right. Och eftersom den har bytt så mycket. Den byter vinkel så mycket. Så ja, den måste ha träffat SN10. Det ska bli intressant att kolla på de andra kameravinklarna. SpaceX kamera här var ju ganska kass om man säger så. Jag kan tänka mig att både Lab Padre och NASA Space Flight har betydligt bättre vinklar på det där. Men gud! Ja. Nog fan får de ens hjärta att pumpa de jävlarna borta på SpaceX. Men med det sagt så börjar det väl nästan bli dags att stänga streamen här också. Om inte jag stannar kvar i några minuter för frågor och diskussion. Men om det inte är något sånt som önskas så kan jag stänga av streamen istället. Ska också ta och kolla på NASA Space Flight, se vad deras stream säger. Det var en mycket bättre vinkel på den. Åh, gå tillbaka och kolla på NASA Space Flights vinkel där. Och här ser man också vad det är. Det var faktiskt det landade inte på SN10 den där grejen. Den bara dalade förbi bredvid. Och även om den touchade någonstans, det var bara lite stål. Det var ingenting som hade någon väsentlig rörelsemängd. Så det är ju bra. Det är bra. SN10 verkar helt oskadd. Och så verkar även SN 7.0 eller 7.2 och jag ska inte säga att tankfarmen verkar helt ok. Men det är också svårt att avgöra vad som är intentional och vad som inte är intentional här. Det läcker ju någonting från en av dem, men det brukar det väl alltid göra liksom. Ja. Balt.
Men ja, jag tar och avslutar streamen här. Så, fan, episkt. Ha det gött.